Hej allihopa och välkomna till en nästa onsdagsuppdatering. Tillsammans med, nu står vi bredvid varandra igen. Yes! Ja! Vi börjar lära oss. Ja. Ja, men vi tänkte att det är lite speciellt idag. Men ni ser ju flaggorna, vackert. Ja, i alla fall har en av oss prynat ut oss. Host. Du kan ju prata här, jag kommer snart. Ja, men gud, så borde det också. Ja, okej, vi fortsätter. Jag kan ju ta lite vad som står om nyheterna så länge då. Det är massor. Men som sagt, Regnbågsfestivalen är tillbaka! Och den kommer pågå i 2 veckor. Så det är liksom, kör hårt. Liksom, för allting som vi vill samla ihop till. Det är ju liksom både mynt och du ska leta regnbågar och jag vet inte vad. Men det är ju då Mika Stoneground som är tillbaka med sin luftballong. Men det är en liten twist denna gång. Ni som varit med förr vet att vi åkte upp bland de vackra molnen och hoppade och studsade och letade hennes försvunna grejer. Men denna gången så är det inte så vackert igen. Utan det är lite, vad ska vi säga, det är lite grått bland månen. Som vi också ska få kika vad som ligger bakom det. Så det blir lite äventyr där. Regnbågsracet är tillbaka, så ett nytt race att köra också. Vad har vi mera? Det var det här med gyllene månet. Och det var det gyllene månet kommer att sprida gyllene hästskor över hela området som du ska samla in en gång om dagen. Och det är uppe bland månen då, sen när du har gjort questen. Och det kan vem som helst göra, du behöver inte vara Star Rider. Så bara gör questen och ha kul. Det är uppe vid antingen här i Målan, för vi träffade på en groda här. Eller så är det, jag bara fick ju så här, vi åker till Målan, träffas där. Och så är det plötsligt, jag bara nej. Så fick jag en sån här liksom screen att det började innan jag hann börja rekorda dem. Men ja. Ja. Och alla hamnar här borta. Alla hamnar här, så vi fick liksom flöa lite på oss. Ja, men se där, vilken styling. Ja, det duger jag nu. Ja, det var snyggt. Det var snyggt. Ja, bra. Ja. Skönt. Ja, i alla fall. Men det var lite det. Och sen så, det finns även en picknickplats uppe bland målen. Så det är mysigt. Ja. Ja, det var väl det mesta det. Där fick vi väl... Vi har ett stranddisco vi måste kika in också. Så det är liksom typ strandfestivalen också? Ja, det är typ en mix mellan allting. Vi har mycket att kolla in. Sen har vi några hästar som går i pension också. Mm. Det är nu quarterhästar från generation 2. Alltså herregud, det känns som de kommer ut igår typ. Ja, men det är generation 2, du. Ja. Ja. Har de tagit bort alla generation 1-hästar? Ja, men det måste de ju ha gjort om de är på 2:orna nu. Ja. Ja. Ja, i alla fall. Generation 2, quarterhäst. Vill du ha en, köp en. Annars så försvinner de med onsdagsuppdatering den 17 augusti. Ja, men oj, det var gott om tid. Ja, men det är lugnt. Du har ju en hel månad på dig. Men visst, det försvann inte 2 hästar men idag? Idag, med den här uppdateringen, försvann det hästar. Och det var inte speciellt, det hade de inte sagt till 100 år i förväg. Nej, de fick jag typ reda på igår, så jag hann inte samma här. Det var typ en, det var gamla ponnysarna, tror jag. Gammal Schenkotyg och västfalisk häst. Ja, Schenkotyg, ja, men jag var inte så lätt fan av dem ändå. Jag tror jag har det på ett av kontorna. Något konto, jag vet inte vilket.
Men det den andra skulle jag ju nästan vilja ha, men aj, den är ju borta nu. Bye bye. Ja, om det stämmer så är den borta. Ja, det är den ju. Det var några från klubben som köpte den igår. Okej. Okay. Men. Vi men. Ska gå. Oj, oj, nu var det mycket folk här. Jag vände på kameran och bara hoj. Men ser ni vad många fina hästisar. Jo, söta. Alla haflingar här. Ja, jag köper på passet. Ja, och du köper din passet. Okej, men här har vi en liten grodis. Vi får väl hoppa av, han är så liten. Kolla vad det ser ut. Oj, oj, oj. Förlåt, test. Ja, här har vi lilla grodan då. Grodan boll. Nötötis. Åh, oh, de är så söta. Ja. Så ja, den pratar vi med. Grodan tittar på dig med stora, runda ögon. Den verkar vara helt vilsen och ensam. Okej. Okay. Vänta, den här känner jag igen. Det är Picko. Alltså jag älskar mussan han har på sig. Den är så söt. Snälla, ta mig tillbaka till Mickas luftballong i närheten av Doyles kyrka. Okidoki. Då får vi väl hjälpa Picko då. Picko packa. Just det. Du kikade i den här butiken här också. Ja, det var inget. Ja, och det var ingenting i vad heter det? Star Ride-butiken. Bonusbutiken. Bonusbutiken. De byter namn på allting. Jag blir jätteförvirrad. Ja, men så då tar vi oss helt enkelt upp till vad var det? Dålig kyrka? Mm. Alltså, har jag level 3 häst? Man bara... Min är level 6. Okej, men då är... Vi har inte de snabbaste hästarna. Men jag tänkte att ifall det är... Åh, gud vad fint! Ja, jättefint! Happy Pride, everyone! Da-da-da-da-da-da. Åh, jag älskar färgerna. Det gör mig så glad. Det är superfint. Ta aldrig bort dem. Låt dem vara. Jag ser Mikas ballong också. Ja, där är den. Har det varit en uppgradering? Jag vet inte. Kommer inte ihåg. Det är ett Nej, år det sedan. Var jättelänge. Men alltså, jag visste inte var ett år sedan, men vissa grejer kommer man ihåg. Men den här kommer jag inte ihåg. Det kan vara för att förra året så var inte jag i condition att göra den här. Nej, just det. Så då kanske det är 2 år för dig. Det är 2 år sedan så jag kommer verkligen inte ihåg det här. Så ursäkta mig om jag är jättesämst på att göra det här. Och jag ursäktar också om jag är jättetrött för jag har inte sovit typ någonting annat. Med mitt eget fel. En groda i nöd. Picko, där är du ju. Jag har letat överallt efter dig. Jag skulle precis lyfta. Men kunde inte resa iväg utan Picko. Tack för att du tog hand om, tog tillbaka honom till mig, Zoe. Okej, okay, men... Ticka. Vad skulle du säga om jag berättade att det finns andra världar utöver den du känner till? Nya platser upptäcka bortom horisonten. Det är sant. Förlåt, jag blir så himla ivrig. Har du rest upp till månliken med mig förut? Ja. Det fanns inget att välja på. Men ska vi klicka här på då? Nu? Ska vi åka? Ja, då kör vi. Yes. Ladda. Oj, ser ni? Det är helt grått. Va? Oj! Oh! Det är helt grått. Och det ser vi färgglatt. Men, till och med det gröna uppdragstäcket är grått. Det är bra. Jag hittar inte det. Det är här. Det har de gjort jättebra. Jag förstod ju att det var någonstans bland alla hästar. Jag ursäktar att jag går in i alla, men jag menar, jag når inte uppdragstecknet. Jag får inte ta på det. Inte heller. Det var en person, det var en person. Micka! Där. Välkommen till baslägret Zenit. Kul att du kunde ta dig hit.
Och du tog med dig din häst också. Det är bra. Det händer rätt mycket skumma saker här uppe bland månen. Och det bästa sättet att uppleva den på är från hästryggen. Vi skulle till och med kunna göra en kul tävling av våra upptäcktsfärder. Ha det roligt bland månen, du djärva upptäckare. Och så upp var du sätter fötterna och kovar. Det är långt till marken. Okej. Okay. Ska jag prata med henne igen? Jag vet ju liksom, jag ser ju inte. Nej, så jag kan inte... Du, äntligen! Jag fick hoppa av hästen. Du är säkert precis lika chockad som jag över att se att all färg försvunnit från månariket. Ja. Okej. Okay. Nu fick jag en liten screen här. Ja. Ja, det hade du verkligen. Häromdagen var det lika färgglatt och levande som vanligt och sedan bara puff. Plötsligt så såg allt ganska sorgset och kusligt ut. Det måste finnas något vi kan göra för att få tillbaka färgen. Alltså, det är ju inte som att vi bara kan gå till färgbutiken. Nej, det är ju sånt. Men vi borde kunna fixa det, eller hur sa vi? Ja, men det borde vi kunna lösa. Månrikets öde vilar i våra händer. Det lät ju lite... Jag har en idé. Jag hittade ett konstigt föremål som kanske kan vara till hjälp. Okay. Jag gick igenom min utforskningsutrustning och hittade det här. Jag har aldrig sett något liknande, även om det påminner lite om en kristall eller prisma. Det kanske finns ett samband mellan det här föremålet och den märkliga händelsen i riket. Så tror du att du kan använda den på något sätt för att få tillbaka färgerna i riket? Ah. Du kanske vill ta en närmare titt? Aha, där då. Hej så. Det ser magiskt ut. Ska jag plocka upp det? Oj, man får 200 till gubben. Fick man? Oj! Ja. Okej, jag plockade upp den. Pratar mycket. Oj, vad är det som händer? Inte vet jag. Ha! Allt gult kom tillbaks. Bara gult. Gud vad häftigt! Åh! Ja, men bra, nu kan man i alla fall se om det är uppdrag eller inte. Men det är jättekul! Ja, men gud vad kul, det är en som har gult tröja, jag kan bara se det. Ja! hur gjorde du det där? Men ännu viktigare, färgen gul är tillbaka. Mm, 100 till hästen. Jag kan knappt fatta att du lyckades få tillbaka en av färgerna. Jag vet inte exakt hur det gick till, men vi kan försöka lösa den lilla gåtan allt eftersom. Nu vet vi åtminstone var vi ska börja. Eftersom det här föremålet återställer en av färgerna tycker jag att vi ska kalla dem regnbågsfragment. Regnbågen har 7 färger, så jag är säker på att vi kan hitta 6 till. Du borde försöka leta efter dem. Du hittar dem säkert medan du provar på några av aktiviteterna här i månriket. Några av dem kan finnas nere i Jubik, så det kan finnas en poäng med att kolla där också. Jag måste stanna här, men eftersom jag känner till området väldigt väl så ska jag försöka klura ut några platser där det kan finnas. Titta förbi mig senare om du vet vad jag kommit fram till. Säg till mig när du har hittat fler av de här regnbågsfragmenten så att vi kan återställa fler färger. Du kan lämna fragmenten till mig. Ett och ett, eller alla samtidigt. Okej, okay, så nu är det blått då. Jag röstar på ett och ett så att vi får, så man får se hela det här, okay. Liksom. Men bara är. Okej. Okay, det är jättekul. Vänta. Jag ska bara klicka på den. Okej. Okay. Men nu fick vi ju varför värdet så skumt, mycket sunderingar och borta bland månen. Ska vi ta någon av dem, eller? Ja, vi tar varför världen är så skumt. Vi tar den översta. Det pågår något skumt i Jubik. Det snöar mitt i sommaren. Folk har beskrivit att det har kuslig musik och känner sig onaturligt frusna. Kan du undersöka vad som ligger bakom det här bisarra världenmönstret? Jag vet inte. Var? Ska vi ta allihopa på samma gång så vi har dem?
Som, eller ska vi åka upp och ner, om man säger så? Jag vet inte. Det får du bestämma. Det är din film. Vi kan ta alla samtidigt. Vi brukar göra det. Hej, du är precis i tid. Jag har skrivit färdigt mina senaste resanteckningar. Jag vill att dela mitt skrivande med världen ända sedan jag läste min farbror Nicks resanteckningar som beskrev hans äventyr runt Jovik. Nu när jag reser runt ön på mina egna äventyr så har jag börjat skriva om alla intressanta saker jag ser. Skulle du vilja kika på mina anteckningar och berätta vad du tycker? Tack Zoe. Spännande. Jag hoppas bara på att publicera dem en dag. Så att även människor utanför AIE kan läsa och bli inspirerade att ge sig ut på egna äventyr. Ja, den gick ju fort. Min häst gick upp i level. Grattis! Från 3 till 4. Herregud. Borta bland molnen. Hej Zoe, det verkar som att jag tappade bort delar av min utrustning när jag forskade om de saknade färgerna. Kan du vara snäll och hjälpa mig att leta efter dem? Ja. Oj då. Varför sa jag till det? Borta bland molnen. Tusen tack. Vi hoppas att du kan hitta några av regnbågsfragmenten också. Okej. Okay. Okej. Okay. Jag kommer inte ut det fast. Okej, nu är det så här också. Att Airstar öppnade precis. Så det är extremt mycket folk samtidigt. Som det var väl lite dålig timing att jag är på Airstar. Det är där detta filmas. Så det var väl lite dålig timing att Airstar öppnades exakt när den här uppdateringen är. Det är väldigt mycket folk, eller vad tycker du? Ja, det är mycket folk. Fast det brukar vara mycket folk. Det har varit det de senaste gångerna faktiskt. Ja, men alltså, så mycket folk att man inte ska klicka på gubben. Det tyckte jag var lite... vart är vi? Jag vet inte. Jag försöker ta en bild med... när jag ser ut så här. Men jag insåg att kolla fotoläget. Då kommer alla bilderna tillbaka. Eller färgerna tillbaka. Nej. Ja, vänta, just det. Det här är nytt också. Man kan dölja mig så man bara ser hästen. Man kan dölja hästen. Helt och då åker jag också med. Och man kan dölja andra spelare. Så bye bye. Men sen undrar jag ju en sak som jag vill ha nu. Är att jag önskade ju faktiskt att det inte riktigt var så här. Utan jag önskade att man kunde dölja andra spelare, dölja endast liksom visa klubbmedlemmar och eller visa gruppmedlemmar som det är liksom i på speciella ställen om man säger så. Så önskar jag att det var med fotoläget. Ska vi gå upp och göra lite grejer här eller vill du åka ner? Där nere är ju en grej vi ska göra. Eller flera grejer. Men där nere ska vi göra... Oj, tyst med det. Där nere är ju den här sången som de hörde. Men jag tycker det vore kul att köra lite här för det är så roligt. Jajamän, men det är vi. Här. jag ska kolla också butiken här. Oh, massa nya grejer. De här grejerna kan man... Om man behöver köpa Starcoin så köp inte det här. Bara för att du får paket med grejer så tänk dig för lite. Och så att det inte blir dubbelt. Ja, det är ju lite tråkigt om det skulle bli det. Mm. Så köpa flera av de här benlindorna så jag kan sätta det på alla mina hästar. Aha. Jag måste ju ha, det måste ju vara lite varma i stallet. Ja, de fryser ju annars. Ja. Okej, okay, men klickar man på det här molnet nu då, eller? Ja. Okej. Okay. Jag har väntat länge på en värdig tävlingsdeltag. Ska jag tävla mot ett moln? Jag kommer att ge din
springare en belöning, men bara om du slutför min utmaning. Jag kommer att sprida ut 40 gyllene hästskor över hela vårt majestätiska kungarike. Du får bara en chans att hitta och samla in dem allihop idag. Om du misslyckas får du göra ett nytt försök imorgon. Är du redo? Och herregud, det där. Men perfekt! De är ju gula! Sant! Ja, men det var säkert därför man fick så gula. Just det, då blir det mycket lättare att göra det här. Men alltså, jag är ju verkligen sämst på sånt här. Och nu kanske man skulle haft en lite högre hästnivå. Hjälp! Man flög iväg någonstans. Vadå? Jag vill bara springa upp runt hörnet där så flög man till någon annanstans. Inte jag! Gör du inte? Nej, jag föll ner. Igen? Igen? Det var första gången jag föll. Gud. If you say so. Man kan typ hoppa på de här också, tror jag. Det gick mycket bättre. Okej, nej, men jag tar det här. Det här ser jättebra ut. Man kan bara springa rakt fram. Var är du någonstans då? Jag springer på... Ja, det ska ju vara en regnbåge, men... Oj, det var... Det var en, oj, det var en, blev ett gult uppdrag som jag... Men jag råkade hoppa in i någonting. Och flög iväg. Du bara flyger omkring här. Nej, det följer efter mig. Det är sånt där fragment. Vadå det följer nej? Är inte det bra? Alltså, jo, men alltså, jag menar, eller... jag vet inte. Alltså, va? Jag dör. Var är du någonstans? Jag är på de här hoppande grejerna. Hoppande grejerna? Är det du som far där uppe? Jag försöker komma åt... Oj, vad är det nu? Jag lyckades dö. Alltså det här fragmentet fanns som man rider upp på. Okej, okay, jag är i början igen typ. Jag sprang precis över. Okej, okay, men den fanns på den här bron. Över regnbågsbron som inte har en tävling. Där är en tävling. Ja, men jag var där. Men var du där uppe där det var massor med... hästskor. Ja, precis. Sprang du över där och sen så upp till vänster. Där hittade jag ett fragment. Nej, jag sprang upp till höger, tror jag. Mm, men till vänster, där är det ett fragment. Okej, men nu kollar jag då. Jag står här och väntar på dig. Jag tar en godis. Smask, smask. Du får se till om det smaskar för mycket. Du smaskar för mycket. Mums. Där hittade jag. Men det var ju en kikare. Nej, men här. Hade du inget fragment här? Men jag hittade hennes kikare dock. Ja, men den är där nere. Du ska upp. Jaha, jag ska upp ännu längre. Mm, jag är här uppe. Gotcha. Här är jag. Där är det. De här hästskorna har inte jag tagit den, vet du. Nej, och här var ett fragment. Där! Och den behöver man inte klicka på. Den följer efter den. Låt mig klicka på den för att se. Och så rider iväg, så ska du se. Den följer med. Men här är regnbågsbron du lämnat till Micke. Ja. Nej, jag tog inte den sista hästskon. Nej! Men du ska, och sen ska du hoppa över här. Du ska upp och liksom... Jag har... Har du redan hoppat på molnen och tagit den? Nej, det var där jag dog. Jag har 32 nu. Och jag måste upp till den där borta på den sidan här. Här borta. Ska vi ta de här Mika-grejerna eller ska vi låta dem vara och ta dem sen? Där fick jag en. För det är ju en under bron här också. Du har fuskat, du vet hur jag har varit med. Nej, jag såg den nu. Nej, jag tror inte på det. Den var där förra året också. Nej. Okej. Okay. Ja, alltså jag bara faller hela tiden. Det här är inte bra. Var tog du vägen nu?
Men jag är på bron här. Vilken bro? Ah, den. Ja. Mm. Under den så är det en sån där, men jag kommer inte åt den. Det är då man ska ha en liten bolle. Ja. Där var det en kompass. Och sen ska man upp här. Jag måste upp på den bron där uppe. Nej, men den kommer man väl till här. Om man går här. Okej. Jag litar på dig, för jag kan ju verkligen inte det här. Det ser ni ju. Här är picknickplatserna. Vad fina picknickfiltar med bara lite gult. Ja, vad är det som är gult då? Mm, smör. Nej, jag vet inte. Här, sen åker vi här. Kolla. Ska vi åka rakt om där? Nej. Så. Stanna här också, så är det en grej här. Till vänster. Det var faktiskt höger för mig. Nu kan det vara höger för dig. Vi kom ju där nerifrån. Men jag var tvungen att vända på mig. Då blev det höger. Okay. Och sen här. Ja, nu ska jag rutschkana här nu. Nu kommer jag missa någon, jag svär. Jag har 38. Nu. Jag har också 38. Okej, okay, vad bra. Det känner jag mig inte så utanför. Jag tror att den andra... Jag såg att de andra två var på någon... Vi borde kunna se dem. Ja, där borta, eller nej? Jo, kolla. Ser du mig? Mm, jag står ju bakom det. Om man tittar ner på... Där borta tror jag att de är. Långt där borta. Oof, det var långt. Nu ska vi igenom den här spiralen här nu då. Nej, jag tänkte gå ner och ta den här som du tog innan. Vilken då? Mikas kikare. Åh, gud. Ja, men gå till spiralen. Det var kanske dit man skulle. Ja, men du, jag följer efter dig, för annars kommer jag ta bort mig. Det, så det gör jag. Det är helt hundra på. Där är de ju. Ja. Jag tänkte här någonstans. Men där, jag fann med att man kunde studsa på de där grejerna, de månen. Precis. Och jag försökte det förut, men jag failade ju totalt. Ja, men det är väl inget nytt. Vi gör ett nytt försök. Ja. Så vi se på legenden här. Se. Hopp. Japp. Alltså, Nej! Nej! Jag ramlade ner. Men det är så man ska göra. Oh my god, I made it! Gjorde du? Bra. Den första. Nu ska vi se om vi klarar den andra. Nej! Nej! Vänta, jag fick den! Jag kom upp igen precis där den var. Vilket timme han har. Ah, det var roligt. Så, nu har jag alla. Men jag tappar bort min... Den här på gängen som jag sa att den följer ju efter. Ja, men jag tog den istället. Njim, njim, njim. Åh, gud. Okej, men ska vi hoppa tillbaka till Micke då? Ja. Hur man nu gör det. Så typ. Jag ska bara se om den finns kvar för mig där uppe. Gör det så. Så går jag tillbaka. Typiskt. Jag som tyckte det var så kul att den följde efter. Det kan vara så att den är fastnad någonstans medan vi har åkt omkring. Det är mycket möjligt att den är någonstans på vägen, om man säger så. Mm. Okej, okay, men så man ska lämna in detta till Micke då? Eller? Ja, just det. Vad gör man av dem där? Nej, vänta. Man ska gå upp här och lämna dem uppe på hennes bord. Ja, men hästskorna då? Eller fick man någonting? Är det inte typ att man ska trada in dem för något? Ah, dåligt minne jag har. Jag bara chansar nu alltså. Part 1. Nu hänger inte jag med alls. Okej, okay, vänta. Jaha, okej. Okay. Så de har... Okej. Okay, de har redan hoppat hit. Grejerna. Men det var inte alla, eller hur? Nej, det var inte alla ens. Nej. 3 av 7.
Okej, okay. Men jag vill ändå prata med henne och se om det är någonting man ska säga till henne. Nu, vad händer nu? Om man lyckas med det. Det här med att stå på gubben, alltså. Så där. Ja, med regnbågsfragment hittat. Då ska man ge det till henne i alla fall. Ja. Då ska vi se vilken färg jag får. Jag fick grön. Får jag kolla på filmen hur det ser ut? Ja. Fick grön. Så nu ser man tältet i grönt. Tälten här i gröna. Om man ser mer på din tröja. Och på dina sån här. Och på dina recetter. Alltså, tips till alla. Ja, det är jättekul att den följer efter, men ta den. Det är jättekul att ha en liten följeslagare, men klicka på den. Precis, ja. Den följer inte efter när man åker omkring. Nej, men precis. Och den var inte där jag hittade den. Så att den åker säkert omkring någonstans här i molnriket och försöker hitta mig. Precis, men den som sagt, de kan ju vara på andra ställen också. Oh, vad är det här? Ja. Det var någonting med den här regngrejen, det kommer jag ihåg. Eller var det bara man skulle ta bilder eller något? Nej, det var man kunde fylla på vatten. Man kan fylla på vatten här, precis. Så var det. Ska vi göra racet? Då skulle man ju också få en färg. Skulle man få en färg där också? Okej. Okay. Ja. Jag tror det. Jag tyckte det stod det. Jag hoppas det. Men då får jag en till färg. Då har jag tre färger. Jag hoppas jag får typ lila eller något sånt. Mm. Det vill jag ha. Jag vill ha lila eller rosa. Bara för det är typ den färgen som jag har på mina recetter. Ja! Har du någonsin tärat ovanpå en regnbåge, unga vän? Jag skulle säga att det är en ganska spännande upplevelse. Ja, det kan man väldigt lugnt säga att det kommer bli. I alla fall när jag tävlar. Mm. Men på sistone har någon lämnat gyllene hästskor på regnbågsbanan. Och skickar ut ryttare för att plocka upp dem. Men nästa dag är det där igen. Om du är redo för utmaningen och ställer upp i det mäktiga regnbågsracet, så håll utkik efter det där hästskorna också. Jag kommer inte ihåg vad man skulle göra med hästskorna. Jag tyckte på ja, men ändå inget. Ja, nej, men vi måste gå fram. Jaha, okej. Okay. Man ska försöka springa på dem, tror jag. Så, ja, man får Men jag så, och sen så trycker man på starta resultat och så försöker man fånga de här, men akta er bara för ni glider som tusan på den här banan. Och så får den boost. Ah! Oh my Jesus. Vad roligt det var när allting bara är gult. Och så flyger man! Jag har ju lite... Nej! Och så aktar jag för de här... De här virvelvindarna. De puttar bort den. Och de här elstötarna. Aj, aj, aj! Okej, nu flög jag utanför banan. Nej! Ramlade av banan. Jag med. Jag fick en elstöt. Ja, nu missar jag jättemånga hästskor där, men jag vill inte ta den vägen. Den såg jättefarlig ut. Oj! Oj, oj, oj. Fick en virvelvind på mig. Såg livsfarligt ut. Wee! Jag vill upp där. Wee! Jag vill upp där. Wee. Alltså jag kommer ingenstans. Det står nästan still. Jag trodde att jag skulle vara sämst här. Åh gud. Nej, du är jätteduktig. Nej, ramlade jag ner igen. Wee. Jo, det här går så fint så. Nej. Nu flyger jag igen. Kör man två varv eller? Nej. Jag har ingen aning, hoppas inte det. Ah! Nej, nu fastnar jag en sån. Det är inget. Nu fastnar jag båda.
Sånt. Nej, det flög utanför. Jag tycker inte om de här stötarna, alltså de elektriska grejerna, bara för att de gör fel på dem hela tiden. Jag har, hur många såna här grejer har du plockat? Hästskor, 59. Oj, vad duktigt. Jag har bara 54. Nu kör man ett varv till. Jaha, men då är jag på andra varvet. Då ska man ta den andra vägen. Det är två vägar man kan välja på ett ställe. Ja, jag tog den andra vägen på första varvet. Så nu då får du ta första vägen på andra varvet. Ja, jag tar den normala vägen nu då. Ja. Ja, nu gick jag i mål. Nej, har du redan gått i mål? Jag fick två stycken guldskor. Jag fick 63 av 70 guldskor tog jag. Så jag fick två utav tre guldskor. Jag gick in på 244 och 290 XP till hästen. Woohoo! Jag kommer vara långsammast i mannaminne. Ja, man får fragment. Glöm inte att klicka på dem. Okej, jag ska inte glömma att klicka på dem. Undrar vad mitt andra är. Och så får man också klicka på molnet här då. Har du någonsin talat? Åh, det är ju du igen, förlåt. Jag har huvudet bland molnen. Så du har slutfört tävlingen. Plocka upp alla hästskor. Hoppas att det inte är där igen imorgon. Vilka 100 till? Oj, alltså det här får man ju göra. Då får man ju massa extra XP till hästen. 270 XP fick jag, fast jag hade alla. Ja, så om man verkligen lär sig hur man ska göra och är duktig på den, då okej, kan man tjäna mycket XP. Bara för att man får mer ju bättre man är. Nu tar jag den här regnbågsfragmentet. Jag får se ungefär, du får, undrar om du också får grön då. Ja, eller om det är olika. Nu kan jag ju se grön här. Att det är ett grönt utseende. Men hallå. Jag springer bort och kollar vad det är för färg. Jo, men det är en stor häst som står rakt i minna. Vänta, E. Så. Regnbågs. Det hittade ett regnbågsfragment. Min häst gick upp i level och vi får se vad det blir för färg. Jag vet inte om det var röd eller rosa eller orange. Osäker. Jag tror det var orange. Jag får grönt, så man får dem i samma ordning. Alltså, ja, okej, okay. Jag tror jag fick typ guldorange. För nu, alltså orange tror jag fick. Så det spelar ingen roll var man... Det är en som har sånt här grönt ansikte här. Nej, gud roligt. Mickas resedagböcker vecka 1. Tack för att du läser. I den här takten har jag snart tillräckligt mycket material för att göra en hel bok. Var är du? Jag är kvar här. Jag bara läste. För jag gick upp här. Gick du upp här? Jag är vid ballongen nu. Ja. Så gick jag upp här bakom. Och här kunde man läsa någonting. Ja, precis. Därför så läste jag den. Nu har hon ett quest igen. Hinner ju inte gå ifrån innan man får quest igen. Va? Det är från henne? Ja, för mycket. Jag ser ju ingenting. Det är så mycket folk. Det går inte att nej, se det här. Det är fragment här ju. Var? Här vid grodan. Som sitter alldeles här bredvid Micke. Jag ser ingenting. Här nere. Kom ner här. Bredvid Micke. På höger sida. Där är du. Ja, just det. Nu ser jag ditt namn för det är grönt. Ja. Är det någonting här? Här. Där i boken. Ja, såg du fragmentet som ligger där på? För mig var det fragment som bara låg där på. Nej. Åh, herregud. Så. Nu har hon ett gult utropstecken. Du hittade ett regnbågsfragment. Jag hittade till. Ser ingenting.
Åh, vänta. Jag tror inte ett rött eller rosa. Får vi se. Rött måste du ha. Nu, man måste ha läst den där dagboken. Då dök det upp för mig också. Ja, men vad bra. Jag bara ställer mig här i högen och rör på musen och hoppas att jag ska se något. Alltså, endast de färgerna som jag har på min rosett har jag inte fått. Nu blir jag lite ledsen. Lite ledsen i ögat, sådär. Orange. Ja, orange. Och sen kommer du få typ rödaktigt. Om jag hittar min sån där någonsin. Ja, just det. Ja, den flög iväg. Det är fint. Men kolla på hästarna nu när det har kommit orange. Det? Ja, det kan man definitivt se alla hästar. Ja, vad ska vi göra nu? Ja, men ska vi åka ner nu då? Ja, då åker vi ner. Tjallala. Jag ska bara ta en klunk av kaffe. Nu snöar det. Ah. Oj, oj. Och jag bara linne på mig. T-shirt, brr. Oj, ser du? Ser du här? Musiken. Här. Jag hittar en musiknot. Okej. Okay. Ska man följa efter den eller flytta på den? Nej. Du ska leta fler musiknoter. Nötter. Nötter. Musiknötter letar vi. Okej. Okay. Så det ska vara. Oj, här var de. Hopp. Där. Musiknöt. Här är musiknöt till. Ja, här var en till. Här var en nöt. Och det var en till. Och lite skräp på vägen. Nu var jag fast där. Fast i muren. No. Stackars häst. Jag tänkte säga, bara, nej, nu kan jag se färgerna, men jag kom på att vi inte är uppe längre. Precis. Kan du se alla färger? Är du säker på detta? Spännande. Nu händer det saker. Nej, inte för mig. Där, nu. Ja, pang. Varför är vädret så skumt? Oh my gosh. Yes. Coolish. Jag kan typ höra den lite grann. Det är ganska bra. Häftigt! Jättekul. Okej, nu ska jag gå och snacka med henne. För här har vi... toppen! Kolla vem som är här för att sabba min eländiga tillvaro. Vad fin hon är. Jättefint. Jag heter Katja. Men du kan kalla mig döden. Låt oss få det här överstökat nu. Åh, det är bara du, Zoe. Jag är besviken. Tack okay. för den. Varför tar du inte bara vänder om och går tillbaka till vilket lyckligt stall du nu kommer ifrån? Om det inte är uppenbart så skulle jag vilja spela min fiol i den stillhet som bara ensamhet kan ge. Du kanske kan hitta någon annanstans att spela. Intressant. Jag trodde att Jovik skulle vara en välkomnande plats. Va? Så du gillar oss helt plötsligt? Usch, nej. Men du kan inte tvinga mig härifrån. Det är ju inte som att jag dödar någon just nu. Du gör så att du snöar på sommaren. Snyggt, va? Kallt väder för att matcha mitt kalla hjärta. Jag blir ju inte direkt lycklig av att sabba en fest. Vem bryr sig om lycka förresten? Men det gör faktiskt att jag känner mig tillfredsställd. Nöjd med mig själv. Ja, så är det nog. Har du stulit färgerna från molnriket? Vad pratar du om? Vad skulle jag ha färger till? Jag föredrar en balanserad nordisk färgskala med neutrala gråtoner. Och usch, molnriket. Det
det sliskiga namnet räcker mer än väl för att hålla mig borta. Blä. Jag är inte övertygad. Jag har ingen skyldighet att övertyga dig. Låtsas inte att du känner mig, Zoe. Allt jag rör vid blir kallt, grått. Till och med dör, oavsett om jag vill det eller inte. Vet du hur det känns? Mäktigt, spännande, läskigt. Folk har kallat mig en förbannelse så länge jag kan minnas. Efter ett tag så sätter det sig igen. Strunt samma, jag sticker nu. Vänta, fixa det här vädret, Katja. Du kan fixa det själv, Zoe. Om du vill ha tillbaka solskenet är det bara att försöka förstöra mina isskärvor. Isskärvor mitt i sommaren, gumman. Okej. Okay. Det här är en. Okej, okay. Okay, hon mår inte bra. Hon är uppenbarligen under någon slags... Hon behöver ju lite hjälp. Under någon slags förbannelse eller någonting. Liksom allting hon rör dör, tror hon i alla fall. Ja, hon verkar ju inte må så bra. Om man säger så. Nej. Flyttar hon på sig? Jag vet inte, men isbitarna verkar ju komma tillbaka, om man säger så. Eller jag vet inte. Det kändes så, fast... oj då. Men de flyttar på sig. Ja, det gjorde de. Nu är de bakom mig. Ja, precis. Jag tänker liksom, vänta nu. Ja, de flyger iväg liksom. Ja, jag fick dem. Nu du kattis. Okej, du vinner den här gången. Nu får det räcka med umgänge. Har du så kul med att lösa dina obetydliga små problem? Jag drar. Oh, man får ett fragment. Oh, nu har jag äntligen smält isen. Fragment. Men som Micka sa, att så fort man får fragment behöver man inte springa till henne. Utan Nej. Man kan samla alla. Så det är ingen, liksom, det går ingen nöd på oss just nu att Nej. Behöva springa upp. Utan jag tänkte att vi kunde kanske kika in på Pinta lite. Ja, när du är klar. Jag är klar. Ja. Mm. Jag har en rund ring här borta, eller är det molnriket kanske? Vi kan kika, för jag har också det. Men jag tror det är molnriket. Ja, det är det. Det är bara att man ska tillbaka. Nej, men ska vi springa till Fort Pinta då? Ja, det kan vi. Alltså, det är så fint med ballongerna. Ja, det är jättefint. Ja, jag kommer ta så många bilder här. Ja. Jag ursäktar mitt Instagram-flöde. Nej, det gör jag faktiskt inte. Jag tror att det kommer vara så färgglatt och fint. Så jag försöker ta bild med alla mina hästar. Oj, ja, då har du att göra. Fast sen blir det lite ledsamt när jag köper en ny. Alltså, vi inte får vara med på detta. Ja, jag får fortsätta köpa in ballonger. Just det, här var de här. Ja, de är ju kvar, hästisarna, de fiskarna. Ska vi se. Men det skulle ju vara en strand. Här har vi någonting. Eller? Det här är ett husdjur. Jag visste att det skulle vara ett husdjur här. Och jag vill så ha det. För det är en hund. Med... Vänta, ni ska se. Jag är så himla så att jag håller på att gå under. Alltså, kolla på den. Och kolla här, alla rosetterna. Åh, det är nya! Va? Nya rosetter! Alltså, ja. Hej hund, du är min. Jag bryr mig inte mycket du kostar. Jag tror det var 350. Ja. Nej, men oj! Åh, ja. Vad fina! Ja, men kostar bara en... Och kostar en JS! Så det här behöver ni inte... Måste man ju ha. Åh, vad fina! Ja, alltså, jag måste ha alla. Jag vet inte om jag har plats med ryggsäck just nu. Vi testar.
Gå uppifrån. Hon försvinner ju inte. Nej, men precis. Men, alltså, så man kan köpa hur många man vill. Ah, nu är det bara att köpa samma igen. Har jag missat den där? Nej, fin. Den var fin. Nu vill jag ha den. Nu har jag snart tagit alla. Nej, ryggsäcken är full! Jag kan inte ta alla. Nej, buhu. Okej, vi ser om jag har tre platser kvar för då kan jag ta alla. Det blir tajt alltså. Nej. Fick jag alla? Skojar du? Jag hade en massa skräp i min. Hey, my dad. Och skämta sig. Ja, nej, men jag slängde ut nästan allt. Så. Men är det fullt i din ryggsäck nu? Jag vet inte, jag hade vågat kolla. Jag ska se. Vad är det här då? Jag har en plats kvar. En. Detta är stambutiken, så jag tror inte de har något nytt. Det är det vanliga. Jag har en plats kvar. Och jag skulle ju egentligen haft en... För jag har ingen med mig, va? Oj, vad händer där? Men hallå? Helt plötsligt är det dans här. Okej. Okay. Ja. Hej, glitch. Men ja. Vad är det mer då som man ska göra här? Jag vet inte, men det skulle ju vara liksom dans och... Ja, det är ju dans. Eller något. Men nu är det ju det, men alltså, det känns ju som... Alltså, ska det inte vara mer dansgolv? För det har det alltid varit förut. Mm. Vänta, är det de här borta som säger typ... Nej, det var inte då hon. För en annan gång så var det en här som... Blandade drinkar och sa jag bara, ja, smörcoolt. Just det, smörcoolt. Det hade jag ju på min diskurs så länge. Ja, det hade du hur länge som helst. Smörcoolt. Smörcoolt. Men där, man ska ju... Här. Man ska ju leta regnbågar också. Kolla det igen där borta. Vart? Ser du? Ser du? Om man, nej, ser du där borta? Nej, jag är blind. Uppe på... I Väldersjön eller ja, någonstans? Ja, okej. Okay, ja. Ska vi föra dit? Ja, men det kan vi. Vad tror du att det är? Väldersjön gissar jag på. Okej, okay, men eller, då åker vi dit. Vi måste upp. Eller tänker jag fel? Det gör du säkert inte. Du kan detta. Nej, det kan jag inte. Men det känns inte som att det är uppe på den där högsta punkten. Liksom. Fast det borde ju vara bakom den. Eller något. Jag tror jag kan kolla global. Vart är regnbågen? Ja, just det. Hur mycket ska jag göra det? Mm. Det står inget. Jag måste ta bort någonting ur... jag kan ju inte plocka regnbågar om jag har fullt. Men alltså... Okej, okay, nej men jag åker till Viljehund och kollar. Är det? Du hade ju en plats kvar. Ja, men precis. Jag har en hel plats kvar. Ingen fara. Ser du något? Ja, den är här. Nej, jag såg det rätt. Vad ska man göra? Nej, men det försvann den. Nej! Då är vi för sen. Eller?
Eller jag vet inte, är det bara för att man kommer nära den eller? Jag vet inte hur länge den finns där. Nej, den är här. Du... Okay. Här, okej, man ska gräva här. Kom hit. Gräva? Ja. Tänk. Inget guld här, okej. Men det är sån här som för länge sedan man gick runt och grävde, du vet. Eller hackade runt omkring. Jo, men ja, men vakt minne jag. Inget guld här, okej. Okay. Inget guld här. Vart kan det annars vara guld då? Är det någon annanstans också här, eller? Vad eller på andra sidan av? Men här är ju en liten gubbe. Var det vart? Här är en sån här leprechaun här nere vid stranden. Jag vet inte. Regnbågsäcken. Ah! Okej, nu kom det upp en massa ringar på vad man ska leta. Byteshandel mot pysslingen. Jag antar att man ska kolla i alla högarna. Ja, men nu kan jag kolla den här igen. Jag med. Det måste ha varit en glitch. Nu hackar jag på din häst. Stackars häst. Det var inget guld där. Men finns det vad som helst här runt om? På min karta så är det såna gula ringar. Ja, gud. Alltså, jag har ju kollat på kartan. Ingen guld där. Nej, det var sånt träd. Okej, så då ska man springa runt helt enkelt och ta alla de här. Jaha, gick vi på fel sida nu? Men hallå. Ett tips, om man klickar med handen på så hoppar man av hästen så behöver man inte klicka på X. Det är bra tips. Och då kan man stanna. Då slipper man tänka på att hoppa av och sen gå dit och så vidare. Åh, oh, jag hittar guld! Ja, jag med. De verkar vara guld i samma då. Så det... Ja. Men alltså, ja. Jag har sån otur med hästen i ras, inte sant? Nej. Och slow motion! Oj! Jag rörde mig i slow motion. Hitta mer guld, så se om du hittar det. Ja, jag ser. Jajamän. Jag ser snurrar här runt sånt som jag bara känner. Guld igen. Vi får massa guld här. Japp, vi blir jätterika. Ja. Oj nej, nu ska vi ner här. Klarar jag mig? Klarar jag mig? Nej, det är du inte. Lite reckless sådär. Wohoo. Aha, men här, man kan gå runt den här. Nu står du i min häst, vännen. Och så hackar du på hästen också. Ah. Du
Du bara, Vänta, nu blev det, fick jag slut. Nu fick det var en grön istället. Okej, men då går vi till honom då. Kan man hoppa ner här? Ja, det kan det vara. Men han är inte grön för mig. Är han inte? Nej. Har du kvar ringar då? Jag har ringar kvar. Jag kan ju byta. Ja, men det är mina ringar försvann. Eller alltså, jag har sådana här 7. Jag kan byta mot något föremål. Jag vet inte vad det är. Byt guldmynt mot hemlig gåva. Nej, det kan jag inte alls göra. Det står avbryt bara. Nej, jag fick 5 stycken nu. Ja. Har du flera såna här gula ringar ute i... Ja, det har jag. Ja, men det har inte jag. Nej, jag har gått på alla redan. Men, oh my god. Det är hur många som helst. De slocknade. Där, nu. Jag borde vara en till. Det är väl om man hittar x antal med guld. Ja. Antar jag. Haha, tack. Men de här då är... Nej, min ryggsäck är full! Nej! Jo! Nej! Jag skojar inte. Vad gör vi då? Vänta. Jag hade ett gräs med mig. Stängde. Så. Nu så. Nu fick jag mina grejer. Ska man byta ut nå? De här, men jag behöver 7 stycken för att byta ut något. Ja, men det kommer väl... Nu försvann regnbågen. Ja. Hej då. Får se. Jag tror att det kommer... Är det varje halvtimme eller varje timme det kommer? Varje halvtimme. Mm, okej. Okay. Så varje halvtimme kommer en ny regnbåge. Så jag antar att den håller sig i en kvart ungefär. Har vi gjort alla saker nu här så vi ska göra fler saker i molnriket, eller? Ja, nu ska vi nog tillbaka till molnriket för vi måste ju lämna våra grejer till. Det. Men du behöver tömma din ryggsäck. Ja, det kan ju vara en bra idé. Nu kan jag ju ta och ringa för upphämtning. Ja, jag ringer för upphämtning och lämnar lite grejer i min garderobost. Ja, ni ser ju att den är lite full. Bara lite, men man måste ju ha de där sätterna. Oj då, där står en häst. Häst. Den. Nej, vart var där? Hittar du inte din garderob? Jo, då. Jag får matcha de här sen, tänker jag. Vi brukar matcha... Just de här rösetterna matchar de med dens typ Amansons rösett liksom. Jag menar så hittar man dem ju aldrig. Ja, nej, de andra har jag liksom bara slängt till en buller eller talat bara för att ja, det är som det är. Det är som det är, min lilla stall. Men annars så alltså, jag hittar ju det mesta faktiskt. Lite duktiga. Men nu måste jag ju ha en liten väska känner jag. Så att jag kan ha med mig min lilla bosing. Du köpte bosingen? Ja. Ja, gull. Men vänta, har jag den här? Ja, nej. Ding. Bove. Jag är så här. Då sticker jag till Mika. Ja, jag kommer. Undrar vad mitt fragment är. Undrar om det dyker upp nu när jag kommer tillbaka. Men det där bobe. Oj, oj, oj. Gud vad söt den var. Nu ser jag en regnbåge igen. Men det måste vara samma. Ja, det ser ut att vara samma. Det ser ut att vara på samma ställe.
Jag ser den härifrån också när jag springer från Stis. Den kanske bara försvann när vi var klara. Åh, nej, jag älskar min lilla hund. Nej, men hallå, nu regnar det ju. Oh my god! Regnade? Det var ju fyrverkerier och grejer. Va? Ja. Mm. Ja, jag bara sprang framåt och sen plötsligt var det regnade och så var det fyrverkerier framför mig. Alltså där borta mot Måland. Jag sprang ner och sen plötsligt var det ding, ding. Typ. Sen jag sprang ner och lite åt vänster. Mot Måland till. Eller mot, nej, mot Fulpinta menar. Jag ser inget, eller? Va? Det var jättekonstigt. Det var som fyrverkerier. Alltså, du vill se sen på videon. Ja. Gud, vad konstiga saker som hände mig då. Ja, det var ju kul att det kom på film i alla fall. Ja, men eller hur? Okej, nu har vi lite att prata med. Nu är inte så mycket. Jag tänkte precis att nu är inte så mycket folk. Ska vi åka upp? Ja, jo, jag är här uppe redan. Jaha, du är redan uppe. Det var så mycket folk här så jag såg det inte. Du hittade regnbågsfragment. Nu ska vi se vad jag får för färg. Jag tror det blir blå, för jag tror jag råkade se någon säga det. Jag har ingen aning vad det blir för färg. Oh my god, det blir rosa! Oh, vad glad det blev. Nu ser man lite mer rosett. Jag ska hitta henne. Nu ser man typ halva mer rosett. Resterande är lila, typ. Typ. Lila och blå. Äntligen. Jag ska kolla om det är någonting jag vill köpa. Åh gud, vilket snyggt hår hon fick. Vem? Jag står vid här. Du går lite mot regnbågen om man säger så. Hon sitter på fiskhäst här. Så kolla hennes hår. Det är rosa. Ja, delvis rosa för mig. Ja, men det är det. Det är ju delvis rosa. Så himla snyggt. Det är jättefint. Och hästen såg ju också ganska balla ut när den var vit. Ja. Tror du man ska hitta... Tror man får med när man hittar alla hennes grejer? Just det. Det var länge sedan. Den här personen var med i min klubb som jag ägde en gång. Så det kändes liksom så här jättedumt att dissa. Jag har full vänlista så jag kan inte vända. Du får ta bort mig. Nej, aldrig. Du är min bästa vän. Jag vet ju det. Ja, men du är min bästa vän. Du måste vara där. Hitta varandra. Ja. Jag har hittat ett teleskop. Ja, vart är det någonstans? Rydda över bro. Mm. Så ska jag visa. Det kan hända att jag hittade två saker. Jag vet inte om du hittade dem. Nej, jag vet inte. Okay. Var är du? Jag rydda över bro. Ja, jag är bredvid dig. Stanna. Ja. Okej, kom då. Har du sett min hund? Ja, kom då. Så himla kom, lilla hunden. Ja, söt. Så söt, dör. Han är så grå också, så det är det som är så gulligt. Nu ska vi se, vad är det här? Det får vara min lilla Soul Chavo. Chavo heter min hund. Chavo? Chavo, ja. Nej, det hade jag inte. Vänta. Chavo, dra upp mig. Så, nu har jag alla sakerna, tror jag. Eller, jag vet inte. Jag hade två saker innan och nu har jag den, så jag har tre nu. Okej, man kanske behövde... Hur mycket ska det vara? Hur många saker? Det var väl två sidor hon hade tappat bort också. Jaha. Jag vet inte om det är någonting som finns som ger... någonstans här.
Eller upp i plånboken eller vad säger, men jag menar upp i sadelväskan heter det. Jag bara, hallå? Helt lost. La. Jag letar efter min försvunna färg. Ja, just det. Ja, jo. För du måste ju ha den rosa färgen så du kan se min vackrare sätt. Ja. Den är och förblir borta. Det här uppe, till vänster, är en spade. Var? Stanna. Var är du? Här längst upp. Och så går du upp på den här. Här upp. Och så stegar jag här uppe. Ser du den spaden? Nej, jag ser den. Tackar. Det var en till liten grej. Har du hittat en till grej? Nej, men jag undrar vad det här var. Om det var ett gråtande moln eller... Då sa jag något om något gråtande moln. Men jag tror det är det här molnet som man gör tävlingen med. Men jag är osäker. Ska vi åka där borta? Här. Där borta. Mm, ska vi. Nej, men nu är vi tillbaka här. Åkte vi bara tillbaka? Jag är helt vilse. Ja, men är det en tornado? Det har vi väl inte åkt förut? Mm. Eller kan man åka där härifrån? Ja. Nej, men om vi rider ner här. Nej, du måste rida ner här först. Här nere, man rider ner här och åker i virvelvinden. Och nu kan jag se vingarna. Vad häftigt. Ja, men det kan man ju se ändå. Men... Är de rosa eller? Jag har inte rosa. Jaha. De är grå. Det var... Ja. Men, vad kan det ha tagit vägen då? Mitt lilla... Din lilla skärva där. Den försvann. Oj. Jag får klara mig utan färg. Ja, eller kanske du... Imorgon kanske du resetter om inte annat. Ja. Gud, ursäkta. Ja, så blir det när man inte sover. Ja. Sov en pipa. Person vet. Väldigt bra grej. Jag är väldigt bra på att ge liksom advice och så vidare. Att folk ska göra saker. Vi gör det själv. Jag är sämst på att göra det själv. Och vänta, där är någonting. Här. Var? Här står det. 5 av 7 grejer vi hittat nu. Ja. Vad är det vi inte har hittat? Vi har hittat kikare, kompassen, spaden och den. Vi har inte hittat böckerna, kartan och lampan. Det är det vi har kvar. Böcker, karta och lampa har vi kvar. Vad så du vet. Da, da, da. Oj, kolla liksom. Flytta, folk är jättearga. Ja, men grejen är att man kan också, blir det så här mycket för er, så försök ställa er på ett avstånd ifrån och tryck på E tills ni hittar henne och så man kan trycka på E. För då kan man, och försök att inte ställa er mitt i personen i fråga, bara för att, eller så NPC:n. För det blir så tråkigt för alla andra. Så ja. Men, var det något mer vi skulle... Ja, nej, men vi ska hitta det gråtande molnet, för den ska ge ett fragment, står det. Det ska jag göra det, okej. Okay. Nu måste vi se här, nu måste jag kika ordentligt här. Jag sprang in att kolla det istället. Var med det? Gråtande molnet.
Men jaha, okej. Men hur ser ett gråtande moln ut då? Ja. Vart tog du vägen nu? Jag är här vid luftballongen. Jag tänkte jag skulle upp och kolla här uppe på Den där, jag tänkte dagboken. att det kunde kanske vara bra om vi är i grupp. Men du är så smart. Du, nej, inte när du kommer. Jag hoppas att jag kan se dig här uppe, bara för att annars blir det ledsen i ögat. Ja, det kan jag. Vad bra. Då vet jag vart du flyger iväg. Okej, nu behöver vi hitta ett Hej. gråtande moln. Ett gråtande moln. Men det ska väl vara här uppe, antar jag. Ja, men det bör väl vara bland månen. Annars är det Ja. väl lite knepigt, tycker jag. Ja. Jag menar, ett gråtande moln skulle jag ju säga att detta är, men ja. Ja, men det går inte att klicka på. Nej. Ett gråtande moln. Vänta, ta upp kartan. Då ser du att det är en gul grej. Vart? Om du klickar på kartan, ta upp kartan. Ja, på kartan. Ser du att där är det liksom ett gult. Du, jag följer efter dig för jag ser inte någonting gult. Ja, om du klickar på kartan. Ja, jag klickade på upp kartan. Ja, var är du nu då? Jag vet inte. Jag gick runt här upp och Upp, försökte. upp, upp. Du kan inte följa efter mig, för nu är jag på väg upp, upp, runt. Vi tar och åker i spiralen som är där. Nu tar jag ner igen. Trillar du ner? Men var hamnar du någonstans? Vi I kanske kan... början. Vänta, jag har hittat en grej. Kom upp hit. Jag har hittat en av hennes grejer här. Jag är här uppe. Du, Kom oh my tillbaka upp god, du hit. är längst upp. Ja. Det här är en av hennes grejer. Ja, självklart. Här, kolla. Här. Du ska ner här. Så. Ser du? Doink. Där är boken. Man kanske inte skulle hoppat ner här precis. Nej, det är Nej! kartan! Au! Det är kartan som Det är är det. kartan. Okej. Ögar! Okay. Nej! Ramlade ner. Ja, men det löser det. Nu vet Du jag i vet alla fall vad vart. den är. Nu vet jag vart den är. Så nu kan jag... Nej, fan nu. Okej. Ursäkta språket. Flög jag tillbaka igen. Tror jag. Så, nu klättrar jag upp så högre upp och så åker jag ner. Men hur kommer du Nu. upp så högt upp? Men du får inte springa för fort runt hörnet där. Det är roligt för att se på dig. Man ser dig på kartan som åker runt, runt, runt. Ja. Var är du nu? Har du Ja. flugit iväg? Nej, jag är här nedanför. Jag bara fastnade i staket. Som vanligt. Liksom, det är inga nyheter. Okej, så jag får sakta runt här då. Ska jag skritta liksom, typ, eller trava eller? Max trav. Okej. Och sen upp, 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 upp. Upp, upp, upp. Upp högre så att du inte gör som hon gör det här skalet. Som de... Nej, hon klarar det. Och sen så glid ner här bredvid mig. Ta den. Så, I got it! Om du klickar på den där på ringen så att du får fram kartan. Ja. Hela stora kartan. Ser du inte att längst ner ovanför molnriket så är det en gul som lyser? Är det inte det för dig? Längst ner. Vad menar du med På längst ner? kartan. Ja, men alltså, om du har du hela kartan uppe med Jag har alla hela regnbågar och kartan allting? uppe, men jag Det ser... ligger i vänstra hörnet där det står molnriket. Ja. Ovanför den på ett moln, där har jag ett gult utropstecken. Nej. Då är det min skärva! Nej, du har tappat den medan du körde banan. Ja, så den är där borta någonstans. Men det som, nu ska vi hitta en pryl till, va? Och Ja, och ett det är gråtande böckerna moln. nu då. Och ett gråtande moln. Nej, vi ska inte tillbaka dit. Nu vet jag inte vart du stack. Nej, jag ska Där var åka du. höger. Höger. Jag tänker mig att över bron här då kanske.
Oj, oj, vi är nästa över 5. Kolla, gick från 3 till 5. Och vi har bara varit här. Ja, men man fick jättemycket XP till hästen. När man börjat, det är en liten nytt. Man får massa XP till hästen och inte till gubben. Ja, vi fick lite till gubben. 200 ja. Tror jag då. Om man går ner här, nej. 200 är inte så himla lite. Nej, det kunde man inte. Det tror vi trillade ner. Ja. Men vi kan väl gå upp här. Vänta, var hamnar jag nu? När jag kom tillbaka så hamnade jag vid sjön. Och här finns det en grej. Självklart. Hamnade du också i sjön? Jag har ingen aning, jag testar trillade ner. Men jag kan testa trillade ner. Ja, nej, men jag hamnade också i sjön. Ja, här ute på ön här har vi en grej. Okej, så trix, gå upp där och trilla ner och samla dig på sig. Då ska vi bara hitta ett gråtande moln också. Okej, nu är det bara gråtande moln. För nu har vi hittat alla Mikas grejer. Alltså, hur ser gråtande moln ut? Du menar, allting är ju grått. Ja. Du menar så, alla moln ser ju ganska tragiska ut om man säger så. Det borde väl regna då eller något? Ja, man går upp här då. Jag ska försöka hitta min färg. Vänta, jag är gråtande moln. Visserligen så det regnar ju på den här banan här uppe. Eller banan, du vet, där man glider ner. Ja, men är det gråt? Hur ser det, är det en smiley eller face på molnet? Jag vet inte. Men det ser ut som det bara är liksom första molnet som det regnar från. Men jag kan ju liksom inte göra något med molnet, så. Hallå, jag får omkring här nu. Och då, för den låg under molnet. Så då åkte den upp till mig när jag hade åkt omkring här ett tag. Och ramlat ner några gånger. Nu har jag den, nu har jag min färg. Hurra, hurra, hurra. Nu ska vi se om jag hittar det gråtande molnet också. Du är där uppe eller? Just nu är jag i poolen igen. I poolen där vi hittar den här grejen. Ja. Men jag ser inget. Ja, det regnar ju här, gör det ju, men gråtande. Mm. Så det är sånt som är så svårt. Liksom, hur ser man skillnad på grejerna? Plask. Ah! Jag ska gå och hämta min färg. Ja, men gör det. Jag tar några typ omvägen. Jag går runt för att se. Och så när man precis kommer hit så ser man ingen utan bara henne. Och så när man liksom kommit så dyker alla upp igen. Ja, men nästa. Nu kommer jag härifrån. Jag kom härifrån. Alltså jag tycker det här är så förvirrande. Månriket är jätteförvirrande. Ja, du menar att hitta eller? Ja, att hitta månriket. Oj! Så gör vi. Vi hoppar in här och flyger lite. Oj! Vad kan man se ett gråtande moln? Alltså jag tror att folk som kollar på det här kommer bara skratta ihjäl sig. Varför är det säkert något jättesimpelt? Ja, precis. Nu har det sprungit förbi det 10 gånger. Bara, alltså, gråtande molnet är det här. Precis. Nu, där var det. Okej, nu gick förbi igen. Okej, men
Okej, nu har vi hittat alla hennes grejer där. Får man ja, då blir det? Ja, men det blir ett gult uppdrag. I alla fall. Okej, nu ska jag se om jag kommer ett ställe så att jag kan få henne som ett E i alla fall. Där, där! Hej igen. Har du hittat några av mina utrustningsföremål? Japp. Hittat bland målen. Va? Har du lyckats hitta allt? Du är verkligen fantastisk, sa vi. Men jag har faktiskt inte bara suttit här och rullat tummarna medan du var borta. Jag lyckades hitta det här. Okej. Okay. Indigo. Jag tror att jag... jag tror jag vet var du kan hitta regnbågsfragment. Jag har sett moln som regnar förut. Men jag har aldrig sett ett som gråter. Du borde fråga det lilla molnet varför det är sorgset. Jo, om vi visste vilket det var, Micke. Ja, det var den säger samma sak. Okej. Nu är det någon annan här som man ska prata med. Ja, det ska vara ett grönt uppdrag här när jag försöker liksom... Ja, det var ett regnbågsfragment här nu igen. Förlåt, så jag typ stampar på det här. Får ju lite rätt panik där inne. Okej, gråtande moln var det. Men jag förstår inte varför ska folk ställa så mycket på personen fråga. Jag har fortfarande inte fått mitt fragment. Så jag ska bara... Jag kommer liksom inte fram till personen. Oh my god. Där. Så. Hittat ett till fragment. Får se vad det blir för färg. Blå. Eller lila. Det var nog... Jag får kolla på. Blå var det. Jag fick blå färg. Woohoo! Nu är min rosett complete. Okej, jag ner och kollar om den är nedanför. Ledsna du målet. Du pratade ju om att det regnade. Eller? Nej. Nej, det var snöade när vi kom hit förut. Ja, det regnade ju där nere. Så ska vi kan åka ner och kolla om det är något ledsamt. Jag hittat det! Var du där nere? Ja, hoppa ner ska du visa. Ja, jag är här nere, jag ska bara... Jag måste ladda in. Herregud vad mycket balk. Vi har sett det hela tiden. Haha. Eller jag har sett det på kartan i alla fall. Här, kolla. Här nedanför är ett blått utropstecken. Och ett blått moln. Jag kan inte se. Det regnar var det fortfarande. Okej, nu gör här det. Här regnar det. Det var att det regnade. Nu regnar det. Tada! Snyft. Snyft, snyft. Snyft. Vem är du? Åh, snyft. Bryr dig inte om mig. Jag är bara ledsen för att jag tappar bort mina vänner. Du måste vara här någonstans. Men jag kan inte få tillbaka dem till månriket. Snyft, kan du hjälpa mig? 100 till hästen? Ja, men det får vi väl göra då. Vad är det vi ska göra? Vi ska hjälpa han samla in hans vänner. Åh, vad är det för strålkastarljus? Vadå? Ser du där borta? Jag ser ingenting. Rakt fram där. Åh, titta, det är moln. Åh, här är en massa moln. Fångar det.
fånga. Såg du fyrverkeriet? Ja, jag såg. Wow. Jag visste att jag inte såg i syne. Okej. Okay. Men är det bara... Men det kan ha någonting med... fyrverkerierna kanske har någonting med paraden att göra. Oh, ja. Okej, hur många mål är det? Jag har 2 stycken. Jag har också 2. Det är fler, verkar det som, eftersom det... Ja, eftersom han inte vill ha tillbaka så. Så att säga. Jag borde gå tillbaka lätt och hjälpa det sorgsna månet. Men alltså, hallå, det jag gör. Ah, det är ett moln där uppe på väg mot Mika. Alltså mot ballongen. Där vet jag. Hallå? Kommer mig? Så. Det är fortfarande inte alla. Vänta, det är där bakom stenen där nere också. Där. Nu slutar det regna för mig. Regnmån börjar följa efter dig. Nej, nu börjar det regna igen. What? Okej, regnmån börjar följa efter dig. Då får jag gå till... Men vad är det där? Vad har du hittat? Vad är det för en stor grej? Alltså, jag vill typ hoppa in i den. Alla mån är tillbaka. Hur många för samlar du ihop? Vilsna mån. Okej, okay, ja, men det var så man skulle göra. Okay. Vad går in var? När man har hittat 4 stycken, tror jag det. Eller 5 stycken sådana mån, så kommer det upp en jättestor typ portal. Man ska springa in i den. Okej, okay. Jag har bara hittat 3. Ja, men hittar du den andra? Vad hittar du dem? Men här uppe. Nej, men här uppe är det också. Oj, vad långt bort. Nej, det var en blomma. Nej, men du, jag hittade en annan bakom stenen där vid Micke också. Jaha, 2 stycken där uppe. Ja, så den är liksom på väg ner och så stenen mot Fort Pinta, om man säger så. Ja, okej. Okay. Där var min 4:e. Okej, okay, så 4, inte 5. Nej, vad blev det? 1, 2, 3. Nej, 4 stycken vänner, om man säger så, till det här målet. Ah, där, jag ser den. Tack. Och sen kommer du upp, så ser du den här portalen. Okej. Okay. Ser du den? Men den fångas inte. Ja, nej, men sen så bara springer du rakt in i den portalen mer eller mindre. Jag undrar först vad det var. Jag bara, jag vill springa in i den. Okay. Så jag testade och så var det som man skulle göra. Så det var ju bra. Tack för att du guidat alla mina vänner tillbaka till månriket. Och man fick en... Den sista färgen. Regnbågsfragment! Och nu hoppar du in. Nu hoppar du in. Och runda tillbaka. Och prata med det glada målet nu. Eller ja, jag gråter lite fortfarande. Men då. Ett deprimerat mål. Okej, fick jag ett regnbågsfragment? Det är bredvid honom. Typ under dig förmodligen. Jag har det säkert. Nu får jag... Nu vill jag upp igen. Ja, jag vill upp igen och få klart regnbågen. Jag med. Få det vackert här uppe. Nej, jag hade henne. Satengatan. Där. Du hittade regnbågsfragmentet. Det är som gått på level 1. Se där. Åh, vad fint! Ljusblått!
Ja, den som bara kunde komma åt Mika. Nej. Jag hoppar av hästen. Om alla hoppar av hästen, undrar om det skulle vara lättare då? Ja, det hade nog varit, för då är det inte stor om hästar eller en typ. Nej, just det, för att hela hästen blir liksom en barriär typ. Jag försöker liksom typ få en där. Nej, där. Gatan också. Där. Du lyckades. Ja. Tack vare dig kan vi leva våra glada färgsprakande liv igen. Underbart. Färgerna har återställts. Jag kan verkligen inte ta den här. Där. En liten millimeter på skärmen. Ja, men alltså... Äntligen! Oh my god. Färgerna är tillbaka, men något känns ändå fel. Jag kan inte riktigt sätta fingret på vad det är. Jag ska utforska lite uppe bland månen. Sedan återkommer jag till dig. 400 testen! Wow. Önskar mig lycka till där ute. Jag hoppas att jag inte stöter på något hemskt. Ja, den som kunde ta upp. Kom tillbaka till mig senare. Oh my god, så fint, så fint. Ja, men det var en del dagens uppdatering. Jag är helt stressad efter att ha varit där inne och försökt ta uppdraget. Nu har jag tagit det. Ja, men där ser du. Jag sa att det var fler personer idag. Ja. Jag förstår inte varför folk inte bara kan hoppa av hästarna och liksom vara lite schyssta. Ja, men hur? Jag känner lite så liksom. Man får, när det är mycket folk, förstår det att det är mycket folk. Ja, precis. När det är mycket folk så är det mycket folk. Jag är så glad att jag hittade mitt lilla vilsna fragment som hade ramlat av molnen. Det var inte så dåligt, va? Ja. Det nej, verkligen inte. Nu har vi väl gjort allt. Nu tror jag. Ja, det tror jag. Vi kan ju flöra lite på oss, för vi har en sån person. Där, så nu. Så, här kan vi stå. Helt. Kan andas den friska luften i vår fina färgiga regnbåge här. Ja. Fick du alla dina färger nu? Ja, det fick jag. Yes! Hittade den. Härligt. Mm-hmm. Ja, men ja, vi har lyckats göra allting. Den här videon kommer nog bli lång. Den blir säkert jättelång, ja. Ja, men kul hade vi. Ja. Det är det viktigaste. Det är det viktigaste, absolut. Ja. Så det, ja. Men, vi får se om jag kan se. Jag vet inte hur lång den är, men det är det. Det var en riktig härlig uppdatering, och nu får ni inte glömma att göra de här och hitta de här. Vi får ju fortsätta leta de här regnbågarna nu. Oj, ja. Du bara, det hade jag glömt av. kolla, nästa säger hej till oss. Hej så weirdo, sa de. Vad trevligt. Yay. Vilken kanal sa de det också? Ja, alltså, det var Klara som sa det. Jag kan säga hej till henne. Det är trevligt. Ja. Men. Ja. Grattis till er som har orkat ta er till slutet. Men vi har i alla fall klarat av allting. Och nu vet ni att allting finns. Ja. Även fast det tog oss en liten stund att klura ut.
Men jag fick en liten hund på köpet. Ja. Nu står han och sniffar på din hundsben där. Men en söt. Oj, ja, jag ser det. Akta så att du blir sparkad. Nej. Ja, var försiktig. Sen är snäll. Så otroligt söt. Det var liksom det jag ville ha. Jag såg så, ja, nej, verkligen. Ja. Jag kommer säkert shoppa lite i butiken där borta. Vi får se hur det blir. Mm. Men. Ja. Ja, ha det så bra allihopa. Så hörs vi någon annan dag eller nästa onsdagsuppdatering. Om det ens blir någon, för det här kommer ju fortsätta. Så vi får se. Ja, just det. Ja. Men. Ha det härligt. Bye bye.